Ja, vi har beställt burgare från Shady Burgers. That's the sitch. Hello. Oh. Wow. Oh, har du sett det? Of course you can. Va? Of course you can. Of course you can. Wow. Okej, vet du vad? Jag måste typ spara. Man får ens personal quotes. Oh no. Oh no. De här ser verkligen ut som de kollar, som de dricker i reklamen för Coca-Cola. Vet du, de bara you know the one. Jag tror det här är garlic fries. Vanliga. Jag vill prova de här. Och typ chili cheese sås på dem. Ja, det där ser det varsitt ut. Ja, vi tog en classic burger. Ja, för det kändes väl bra. Okej, 1, 2, 3. Oh wow, det är såhär riktig burger. Ja, det är typ såhär Dijon-senap på. Ja. Det är pickles på, märkte du det? Och fucking sås. Nej, ost, smältost. Ja just det är typ en gran. Nej, tycker inte om. I don't believe in not liking things. Även fast jag inte tycker om saker. Ja, men så, alltså jag vill ju tycka om dem. Man står inte fast vid att inte tycka om dem. Ja, människor som gör det till sin personlighet. Ah. Så, jag tycker inte om tomater, and that's just who I am. Man bara, you can change. Varje ny sekund är en ny possibility. Varför blå? I don't know. Maybe. Jag orkar inte. Jag vill bara komma in där. And we have to. Du kanske kan göra det wide open, eller så. Jag kände också att det var så. Vet du vad som är coming up? Nej. On keeping. My birthday. Snart fyller jag år. Vilket tar man tillbaka till förra året när jag fyller år. När vi tittade på Mamma Mia 2. Kommer du ihåg? Nej. Du hade köpt smörgåstårta. Oh med. Yeah! Och det var great birthday. Din födelsedag, vad gjorde vi då? Titta på High School Musical. Jag tänkte, varför tittar vi på musikaler? Ja, för att man måste sing along, man måste sjunga högt. För endorfina. Ja, vi theater kids. At heart. Jag tror vi är theater kids som inte fick vara theater kids. Det här är så sad. Men vi har ju börjat titta på High School Musical, The Musical, The Series. Bara det namnet, alltså jag var ju typ in. High School Musical, The Musical, The Series. A genius. Jättekul att det är så långt. Smart. Vi hade inte sett det innan the whole Olivia, Joshua, Sabrina dramat. Om man inte kan det, då orkar inte jag förklara. Jag trodde ju när man hörde så här, det ska bli en serie av High School Musical. Vem ska ersätta Zac Efron? Oh, the icon. Det går ju inte. I mean. Okay. Jag tänkte säga att man kan ju make his face now. Så, tyst. I tv-serien så har High School Musical varit på Disney Channel på tv. Det är liksom en film. De pratar om Vanessa Hudgens och Zac Efron. Och det handlar om elever som går på skolan där High School Musical spelades in. Det är så smart för då har de samma set. When I heard that the high school where High School Musical was shot had never staged a production of High School Musical, the musical, I was shocked, inspired and triggered as a millennial. Och så är det samma låtar och sånt för de ska ju på rad med musical. Det är skådespelarna som, de var tillsammans på riktigt och så gjorde de slut och bla bla bla. Ja, och så skrevs det en massa låtar och så vidare. Ja, driver's license. Olivia som vi nyss uppträdde på Brits, var på SNL, hon är ju the new shit. Verkligen. Hennes good for you, alltså jag kan ju skrika henne i duschen. Paramore vibes. Ja, verkligen. We love it. Mm-hmm. Så då, jag kommer ihåg, för det var när också vi så började skulle titta på Sopranos. Och att vi bara, vi ska titta på den här, för den är såhär, a legendary show. Sen lukar vi bara, men alltså ska vi fortsätta High School Musical. Sopranos är de vi vill vara. High School Musical, The Series är de vi är. Ja. Så. Ja. Kritiker, rosad, maffiaserie från tidigt 2000, absolut. Slutade med att vi binge-watched The Disney Show. Ja. Och nu har det kommit ut första avsnittet på säsong 2. And we're excited, vi har sett det. Oh yeah.
Men jag tror det är inspelat innan de gjorde slut. Ja, jag tror också det. Både att det varit en ny High School Musical revival. Och en ny Vanessa och Zac Efron revival. Ja, det är the exact same drama. Ja! But a new generation. Alltså, the biggest scam är att Zac Efron och Ashley Tisdale typ dejtade. Ja, det var innan Vanessa. Do you want to kiss me as much as I want to kiss you? I'm surprised someone as smart as you would have to ask! Well, didn't see that coming. Zac Efron och Vanessa Hudgens trodde ju att de var for life. I still believe in them. Men vet vi också tänkte som vi satt när vi satt med Emma och drack. Och det är such a drunk thought också. Att jag ska ha ett pitchball pool party i sommar. Du har tagit upp det här. Och ja, jag ser det framför mig. Men absolut. Is it a drunk thought? Det låter nej. Så kul in the drunk. Nej, men alltså Jossan, I will put on a bald cap for you. Som så många tiktokers gör såhär tjejgäng. Och så klär de ut till pitbull. Ja. Och så spelar man bara pitbullmusik. Vet du vad jag också tycker ser roligt ut? När folk går ut i så old people clothes. När man klär ut sig till äldre damer. Eller som Adam Sandler one. Ja. Barhopping as Adam Sandler. Ja. Och så vidare, bara referera tiktoks. Ja, men liksom att man har en utgång med ett theme. Älskar det. Absolutely. Då var vi tillbaka till att vi var theater kids och vi klär ut oss mer än vad vi gör. Förstår du dock, alla i poolen med the ball caps. Hur blir det då? Jag the ball inte. Caps. Go on. Förra året, vår första så här drink night, när vi satt vid en brygga. När vi åkte ut med en båt och så, jag typ höll på att drunkna. Så kommer du ihåg? Vi hade, en av oss var nykter. Jag vill bara säga det, en av oss var nykter. Det var en varm dag som hade solat hela dagen. Jag har, då ska man typ inte drink. Jag har en video på dig på den kvällen. Då sitter man här med stegen själv. Are you recording? I sure am. Skåla. Mitt i julen. Det är inte juli och... Det är ljus. Nej, det här kommer jag ångra. Oh, men vi badade! Ja, och jag nearly drowned. Jag kommer ihåg att vi andades i. Det var också då morgonen efter jag vaknade upp. Och så på min mobil. Ida gillade din tweet. Jo, jag kommer inte ihåg att jag hade twittrat. Men det är därför jag blir såhär, I get att folk är otrogna på fyllan. Cause I don't remember. Det stod L. L. Hade kunnat bli så mycket värre. Nu för tiden, jag har inte skickat någonting jättedumt på fyllan på väldigt länge. Nej. I gymnasiet. Typ varje fylla vaknar jag och bara, vad har jag gjort. Du är ju på med Snapchat story också. Du där ja. Ja. Nej men Josefin, jag gick live på en valborg. Just det. Jag gick live just på en valborg. Live på Instagram. Jag var live i typ alltså flera minuter på Instagram. Jag hade aldrig lagt upp en story på Instagram. Det första jag gjorde var live på valborg på fyllan. Men lite kul ska man ha. Ja, du testar chili cheese. Ja, de ser ut som en sån här finpanerade på något sätt. Ja, de hette ju typ inte chili cheese. Tror jag typ såhär friterade. Var de vegansk? Nej, vegetarisk. Well, obviously it's cheese. De var ju inte så gooey, det, och sen inte smält. Tört. But tört. Ja, faktiskt, friteringen var god. Du, vet du vad jag vill ta upp med dig? Nej. Nu lät det som en serious meeting. Nej men, har du sett? Nej men gud, kommer jag låta psycho nu? Nej, vadå? Flera regeringar och typ forskare och sånt har ju kommit ut med att ja, aliens finns. Man bara, va? Vad sa du? Casually. Alltså häromdagen såg jag en TED-talk. Om att det har varit ett alien object som har kommit in i vårt solsystem. Och typ såhär, om det hade varit typ bara någon, alltså någonting som inte styr. Ja precis, som inte styrs. Så hade det haft en så viss liksom riktning. Men den ändrade riktningen och typ åkte ut i vårt solsystem. Så aliens kom in och bara, no thank you, bye. Jag tycker också att det kändes som att folk började prata om aliens som att det var på riktigt. Och typ ingen reagerade. Nej, alltså typ including me. Jag känner att jag hörde det här för typ ett halvår sedan. Och bara, ja. Man typ orkade inte heller titta upp det. Så man lever ju in the era of fake news. Ja. Så då är jag såhär, I don't know. Man låter ju som en sån här konspirationsteorist. Alltså, va? Flashar inte typ
War of the Worlds framför dina ögon. Jo, men också vadå? Så då åker de i någonting. De måste komma in och thing. Det här jag menar, jag tror att världen inte har accepterat det. För att om vi seriöst typ... Ja, think about it. För det första, då finns det ju en annan planet or something. Mm-hmm. Oh, that's too much. Har ju liksom högre intelligens än vad vi har. Mm. Eller så är det humans. Att det har hänt samma sak på en annan. Ja. Alltså, fast det är lite annan. För jag har alltid trott på alien. Alltså i såhär att universum är så stort att det matematiskt det måste det liksom. Det går inte. Det måste finnas någonting annat där ute. Sen vad det är, det vet jag inte. Men jag har typ aldrig trott att vi skulle ha någon form av kontakt. Nej, och inte att de skulle komma till all, eller så här, det är ju all the movies. Men det känns så här, ja, kanske någon så här ödla någonstans. Typ så. Ja, ja, precis. But like a talking thing. Oh my god, throwback till när jag kom, jag hade en alien face. Okej. På gymnasiet. Okay. Jag kommer att jag tittade på massa alien movies. Okej. Mm. Och så skulle man hålla ett tal på engelskan, och då kom jag att jag hade värsta artikeln om, för jag var så intressant. Jag bara passionately talked about it, alla bara, yeah. No guys, hey. Like, för vi har ju typ såhär, om vi ska hälsa dem välkomna, så har vi typ gjort a smiley. Okej. För det är typ, it's a smile, men så inget kommunicerar ju, de kan inte läsa. Typ jag kommer ihåg den här disken som vi skickade ut, den här gulddisken. Ja. Det var typ noter och vi försökte verkligen såhär, precis, vad är universellt? Typ, vad heter Pythagorasa? Ja. Att det är såhär, matematik. Ja. Måste de kunna make sense. Nej men that's creepy as hell. Ja! Eller? Går de omkring Amanda? Ja, då var det full men in black. Bara jag säger det rakt ut. Ja, så kan jag inte jag kan inte komma över att jag låter som att jag är, du vet, jag ska ha så här foliehatt på huvudet. Om jag verkligen börjar tänka på aliens och universum, hur stort det är och vad vi håller på med, och att om de faktiskt kommer hit så kanske vår utveckling kommer gå fram med flera hundra. Och, alltså du vet så här, det betyder ett helt nytt liv, levnadssätt, bla, du vet, full spiral har jag varit i. Men för det är det jag menar med så här. När vi pratar om att religion låter så crazy. Ibland när man give in to the science låter det också högt. Ja. Men då finns det alternativa universum. Mm. Så det finns en version av dig där ute som gör något annat. Va? That's crazy! I know! Det gav mig ju då, jag fick en lite så existentiell kris. Vad skulle det betyda om någon kommer hit? Hur kommer vårt liv ändras? Kommer vi se världen på ett helt annat sätt? Kommer vi ut i rymden? Blablabla. Vad betyder det för våra framtida barn, du vet. Mm-hmm. Jag kan ju overthink anything. Same. Det är nyttigt att ha lite livskris, tror jag. Absolut. Reality check. Gud. Att vi går från High School Musical to Musical till what is life? Varför är vi on this earth? Mm-hmm. My two favorite subjects. Mm-hmm. Du har bara några år kvar i livet, vad vill du göra med dem? Sorry. Don't say that. Sorry. Jag vill inte trigga någon annans. Nej, men det blir verkligen... Eller för det är såhär, vad vill man med livet? Vad ska vi... Nej men gudfan, vi kan inte börja spiral igen. Nej. Och så, hur kan vi ha olika versioner av samma samtal? Ja, för vi har verkligen nya saker att säga. Ja! Och, ja, vi ska ju alltså dö. Nej men Josefin, får vi sitta på en rolig liten mukbang och vi bara... Du kommer dö en dag. Alla du känner och älskar kommer dö en dag. Ooh. Sorry. Mm, nej men... Vad vi ska göra med livet? To be continued. Vad meningen med livet är? To be continued. Också, outro song. A High School Musical one. Mm. Which one? Oh. We're all in this together. We're all in this together.